Så vi sitter här med hela Gunnebo slott i bakgrunden och celebra gäster från just Lady Killer som du sa, Jens, där. Och här, Tommy, lyft på locket, ja. Vad har vi? Här har vi vår härliga sej som vi har låtit ja, plankrökgrillas egentligen på cederträ. Fantastisk doft och den ser ju superhärlig ut. Nylagad. Nylagad. Tar smak av det där såklart då. Ja, verkligen. Och Jens, vi dricker... Ja, till sej kan man ju inte dricka något annat än sav. Sej och sav. Sej och sav. Björksavs mousserande vin från Jämtland. Härligt. Det här är mitt kök Sverigeresan och det ska handla som sagt om teatern här på Gunnebo slott. Jag har fullt sjå att hålla Claes borta från dolken här. Det är Lady Killers som är sätts upp här 11:e året i rad om jag har förstått rätt som det är teater här på Gunnebo. Vilken miljö, Ulla Skog. Underbar. Det är Guds gåva till... Västra Götaland, tror jag. Ja, det måste nästan vara så. Claes, är du lika imponerad av slottet här, eller? Ja, jag tycker det är fint slott. Det är fint. Alltså, trädgården är ju fin också, tycker jag. Så det är okej. Okay. Ja, men hela allmäntänkandet här med byggnadsvård och ekologisk mat och... Ja, det är en fin kombination. Ja. Claes är väldigt modest just nu för du dissar lite grann det här slottet. Nej, för det är ett bara, sommarhus egentligen. Ja, det är ju en sommarstuga egentligen för en rik köpman. Så är det ju om man ska vara ärlig. Men å andra sidan så är det nästa slott vi kommer i den här delen av Sverige. Men ni har spelat 25 uppsättningar nu av Lady Killers här, precis bakom. Och ännu har ni inte fått dö på tanten. Nej, det har varit seglivade i år måste jag säga. Men vi har ju 5 gånger till på oss så att vi kämpar på. Det kommer inte att lyckas. Nej, jag är rädd för att du har rätt. Ulla, vad är plotten i filmen? Eller filmen i teatern, uppsättningen? Plotten? Ja, eller vad säger man då? Vad handlar det om? Vad ska man säga? Vi gör det jättekort. Ja. Det är en jätterolig komedi om kampen mellan det onda och det goda. En gammal tant som behöver lite hjälp ekonomiskt. Och så hyr hon in några som hon tror en professor i musik som kommer med sina vänner. Och så visar det sig att de är gravt kriminella. Så du är den gode och... Självklart. Det beror på hur man ser på kriminella. De kan ju också ha något gott i sig, faktiskt. Ja, men inte den här gången. Jo, det tycker jag. De har haft en svår barndom allihopa, de här 5 kriminella. Så att jag tycker nog ska vi nästa år komma den. Jaha, så nu ska vi analysera. Är det inte lite sent? Jo, men det är nu när du säger att det är onda och det är goda. Det är så men Claes, vi pratar just om det här som skådespelare att sätta sig in i en roll. Du gjorde ju en lång förstudie just i det här kriminella livet när du var yngre, eller hur? Ja, jag satt i fängelset på Hällande. Det berättade jag förut. För vapenvägran satt jag där 2,5 månader. Så att jag har ju verkligen insikt om livet innanför murarna. Alltså, så jag skulle kunna vara med i kvinnofängelset som visades på TV4 sent på nätterna för. Fast jag är man. Men ja. Det spelar ju ingen roll idag med genusperspektiv och annat. Men hur är det att spela i en sån här miljö? Roligt, men det är roligt för att när man kommer hit så blir man så glad för att det är så vackert. Mm. Men sen ser vi ju inte så mycket av miljön när vi är inne i Roskilde. Nej, det är värsta rockscenen här. Ja. Varsågod och ät. Det är sej och sav. Sej och sav. Som Tommy Myllymäki och Jens Dolk har serverat oss denna morgon. Men jag måste ändå fråga Claes. Är det ett slitigt jobb det här? För ni kör ju verkligen komprimerat. 30 föreställningar på en månad eller någonting, eller vad? Ja, att de sliter ut oss fullkomligt. Ja. Nej då, det kan ju vara lite tufft så till vidare att man spelar mycket på kort tid. Men å andra sidan så är det en väldigt rolig pjäs att spela. Så att då är det inte så jobbigt, tycker jag. Och fullsatt? Alltid. Ja, det är det faktiskt. Mm. Det som är jobbigt är att sommaren den bara går. Mm. Alltså vi är olika skådespelare. Jag går upp på morgonen och så väntar jag på att jag ska spela. Och då går tiden väldigt fort. Ni bor ju i varsin flygel här. Nej, det gör ni inte nu. Jo. Jo, ni gör det. Ja, just det. I varsin flygel på slottet bor ni. Mm. Lönen är att vi får slottet sen. Ja, det är så det är. Om vi kommer över 97% beläggning, vilket vi har gjort. Så att slottet är vårt. Vad tror ni om sav? Till jaha, var det här? Är detta sav? Jag trodde den låg i sav. Men nej, det är sav. Gud, vad god den var. Jättegod fisk. Fantastiskt. Ja, vilken fin frukost. Ja. Är det inte alltid så här i slottfrukosten nu? Sav. Och det här var gott också. Ja. Sove. Säg och sove. Säg och så smaka lite champagne va, eller? Ja, lite. En bra champagnefrukost. Jättefin. Men kör ni bara det här nu? Nu har ni 6 föreställningar kvar någonting. Tycker inte du att det räcker? Nej, jag tycker inte det, för jag vet ju att du är ju filmaktuell i höst. Ja, också. Men du vet, det är ju gjort för ganska länge. Ja, det är inspelat. Vad handlar det om? Jan Troell-filmen, menar du det? Eller? Ja, exakt. Jaha. Ja, det är lite Göteborgs förankrat också eftersom det är berättelsen om Torgny Segerstedts liv och levande. Nu har du en geting här sen, kan vi inte glömma bort. Och ja.
Så den har, den har du redan gjort. Den är färdig inspelad och klar. Absolut. Det var en väldigt liten geting som... Ja, men inte så intressant. Nej, det är så. Ja. Jag tycker inte om geting. Man ska sitta still, sa de alltid, man var liten. Jag tycker man var idiot. Men det är hopplöst. De håller på och åkte på en så här. Men du har ju lite att göra när du är färdig med det här, Claes. Ja, då har jag. Du har ju en inspelning att göra. Jag ska spela in en film och så ska jag spela Vita hästen i Malmö. Så att jag har lite att göra. Mm. Men elfte året på Gunnebo teatern, det är inte första året för dig. Är det första året för dig här? Ja. Ja, det är det. Mm. Nu kommer tåget också, ja, som ni säkert hör. Ja, han spelar en central roll i våran föreställning. Inte det tåget, men tåget som sådan spelar en central roll. Mm. Ibland åker det tåget med också. Men i, om man nu pratar film och kontra att möta publiken i en sån här miljö, hur skiljer det sig för er som... Sommarteater är lite mer happening. Det är vad som helst kan hända. Ibland drar vi in korna och... Mm. Vädret, det regnar ju väldigt mycket mellan då. Men det förhöjer nästan bara. Det har varit väldigt kul. Hänger ni och minglar med gäster och är nära? Nej, men man går när man går hem sen på kvällen. I alla fall vi som går lite tidigare. Och det har så mycket att sminka av. Men då träffar man ju publiken och så där och pratar med dem. Så att på det sättet är det skönt. Jag gillar det lite avspänt och lite så märkvärdigt. Och liksom teater är ju i grunden inte så jävla märkvärdigt. Nej. Utan det bygger ju på att folk som kommer hit har kul och trevligt och tycker att det är... Mm. Att de får valuta för pengarna, så enkelt är det. Och det får de. Det är 6 föreställningar kvar här på Gunnebo och Lady Killers. Tack snälla för att ni ville dela frukosten med oss. Tack, var jättegott. Ja, lycka till och trevlig fortsatt sommar. Tack. Får man äta upp även om TV-en slutar? Ja, varsågod, äta upp. Vi slutar nu. Tack. Vi är tillbaka imorgon och då är vi inne i centrala Göteborg och sänder Mitt kök Sverige-resan. Tack för idag.